Veronica kör 0.14 blir jag kommit med en jävla ligger omkring den tiden och kör 8.60 respektive 8.47. Vi går till Emil Angelin som sitter i en Pontiac också, för detta här är Firebird och den här är lite mycket på den tiden av 1971, för det var ju troligt att de blev kära och känna.